Avkoppling och glädje, trygghet och tradition. I gott sällskap med Sveriges Television. Spola allting annat. Fira julafton med Kalle Anka och hans vänner. Eller spara krafterna till en inte fullt så animerad Pippi. På en plats där det normalt är ankring förbjuden. Men nu är det ju jul och alla dörrar är öppna. Jultraditionerna i Kanal 1 är många. Välkomna att fira julen tillsammans med oss i vårt 19:e julnygammal. Varför gå på plankan när man kan sitta på den? Träskallar och spånhuven gör sitt årliga dopp i den svenska julgrytan. Goliat möter David i Gamla Testamentet. Vi vet alla hur det gick, men vägen till tronen var lång och blodig. Richard Gere som kung David på julafton. Juldagen, om lycka och sorg, ljust och mörkt, om ont och gott. Premiär för den goda viljan. Vilja och trots utmärker fiskaren Santiagos kamp i Den gamle och havet. Anthony Quinn kämpar mot en av havets monarker. Kejsaren är naken! Felix, alltså Robert Gustafsson, berättar sagor på annandag jul. Han är naken! Vidare på annandagen, Dockorna i spegeln. Poetiskt och spännande för barn i alla åldrar om kärleken till en docka. Greta Garbo, stjärnan, världsberömd gudomlig, annandagen i Kanal 1. Kirite Kanawa, en av sångens supernovor i julens 11:e timme. Kraftfull, rolig, rörande. Richard Burtons julsaga på annandag. En jul i Wales, sedd genom en liten pojkes ögon. Så tryck på TV. Det är dukat och klart för en god jul i Sveriges Television, Kanal 1.